numera man stå i provrörskö. Inte precis paradismiljö. Paradis okej för länge sen, då kärlekens frukter föll en och en. Ungar födas nu i miljon, spottas fram per insemination. Alla ser ut som likadan, springa kring i ring, sjunga till varann. Naturbarn, vilket tycka bra. Alla utom inseminenter, inget att ha. Vilket tycka naturist, tycka naturist, trist. De som födas fram idag, snart sjunga på långan rad.